Hej mina vänner. Jag vill tacka er för att ni har varit med mig i julsoffan den här säsongen. Många minnen. Kommer ni ihåg när jag släckte stan? Hyresvärden tittar fortfarande snett på mig. Och julpyntet som vi fick på julrean för 60 000. 60 000 för julpynt! Vilket fynd! Det har varit mycket kärlek i år. Ett fint brev från mina vänner Gusten och Draken. Och för att inte glömma hälsningen från familjen Brunbjörn. Hej Claes! Vi i familjen har kollat på alla dina avsnitt och vill bara säga att du är bäst. Och sen har vi byggt ett pepparkakshus. Lätt som en plätt. Jag undrar vart jag tog vägen. Det får vi nog aldrig reda på. Och nu kommer det att ni har väntat på. Jag ska tända det fjärde ljuset. Från oss alla, till er alla, en riktigt god jul.